Shamrock hemma, väntar nu Per Karlsson. Dina funderingar kring den senaste matchen om vi börjar därifrån? Vi hade väl en period i början på matchen som vi inte var helt nöjda med. För mycket enkla misstag, tekniska misstag på vår del, som gjorde att de fick ganska mycket boll. Även om det inte kändes så väldigt farligt, så var det ändå en lite sämre startmatch av oss. Så det måste vi vända på till att börja med. Det här att gå ut och leda en match, blir det att man automatiskt då går in för att bara försvara ett resultat? Nej, det tycker jag inte. Särskilt eftersom det är nu på hemmaplan också. Så det finns en viss publik här också som vill spela fast fotboll. Så att, vi ska försöka inte bli allt för påverkade, men ändå spela på ett förnuftigt sätt. En förnuftig anfallsfotboll. Det här med bortamål, är det någon parameter ni har pratat om? Ja, det är klart, alla vet ju vad det innebär, så att, det får man ha i åtanke. Men min inställning till matchen är att vinner vi vår match, eller blir oavgjort, så är vi vidare. Då slipper man fundera på den där bortamålen. Vad så att säga, talar för dem? Eller liksom, vad finns det för styrkor som ni måste se upp med för dem? Jag tyckte att de hade ett par vassa spelare, måste jag säga. Så att vi måste alltid vara 100% fokuserade i backlinjen. Det kan komma in smarta passningar, det kan komma genombrott. Men nu har man mött dem en match också, så då vet man vilka hot det är. Så att då ska vi förhoppningsvis ha lite bättre kontroll på det. Men sen är det ju typiskt brittiskt också. De gick ut full fart. Fasta situationer lägger de mycket kraft och energi på. Så det handlar om att vi tar hand om det som vi har lärt oss nu från förra matchen, samtidigt som vi får inte göra några misstag. Vi måste vara 100% fokuserade. Tror du att de kommer gå ut 100% fullt ut även den här första matchen, i och med att de måste göra mål? Det vet jag faktiskt inte. Det återstår att se. Så väl känner de inte, men vi är förberedda på det. Sen blir det inte så att vi får mer boll i början, så är vi nöjda med det. Men vi är klart att det är i alla fall till en fördel för mitt sätt att se på det, att man får möta dem en gång tidigare. Då vet man ungefär vad det är. Kommer vara en hel del matcher på Friends nu och ni tränar här. Känns det skönt att vara hemma? Liksom? Ja, det har varit en tuff vecka med många resor nu. Så att, det känns väldigt skönt att samla energi här på hemmaplan. Planen var bra, så att, det finns ingen anledning till att inte vara nöjd. Det är mycket matchande, det är kul. Just nu är det roligt.